Hejsan hoppsan goda vänner, Frödings föda här igen. Och idag så ska vi återigen fortsätta med GB-glass. Hurra! Förra gången hade vi en Magnum Double Raspberry. Och idag kör vi en Magnum Double Coconut. Så det är alltså någon form av kokosnö. Om man ska gå på glassen från förra programmet så antar jag att det är två olika lager med kokos som ligger mellan mjölk eller choklad. Det ser ut som en vanlig. Ja, jag hade rätt. Det är ju två mjölkchoklad. Sen är det ändå konstigt lager som jag inte riktigt kan känna igen. Det är mörkbrunt. Det ser inte alls ut som har något med kokos att göra. Sen kommer det mörk choklad och sen kommer det kokosglass. Ganska tydlig smak av kokos. Hade gärna sett lite mer. Jag är inte superförtjust i kokos egentligen, men ska det vara så ska det vara. Då ska man ta i ordentligt. Men jag vet inte just den här, om det är den här blandningen av allt det här, men det smakar nästan mer som marsipan eller något sånt där. Om jag skulle göra ett blindtest och inte visste vad det var, då skulle jag snarare tro att det var marsipanglass. Om du är ett super die hard fan av kokos så kanske det här kan vara något för dig. I övrigt så vet du fasen. Det var inget för mig i alla fall. Det får nog ta ett sånt här betyg. Men vi säger så. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar någonting. Men hej då!